Lambeta, Hälsingland, andra plats, Matverk 2014. Jättegrattis, va? Har vi tre lyckliga vinnare? Vem vill börja prata? Lisa. Ja, för det första var det väl inte Lambeta utan det är Lambetta. Och det kommer sig av det här engelska lamb, L-A-M-B. Och etta av att det är den första produkten vi har tagit fram tillsammans. Aha, nu förstod jag det. Lambetta, okej. Okay. Ja. Men Lambetta fick ju mycket stort gillande. Ja, det var ju helt otroligt. Det är liksom så fantastiskt, man liksom förstår det inte. Det börjar sjunka in och jag tycker att det var så kul att jag fick det här uppdraget. För det är faktiskt en dröm som de här tjejerna har haft och de har inte hittat någon som kan hjälpa dem att förverkliga den här drömprodukten. Och så fick jag äran att göra det. Och ni tyckte han hittade rätt? Ja, det har varit ju jättebra. Och det, vi har ju hållit på i hur många år som helst och funderat på det här med torkat lammlår. Och det, ja, vi har inte haft någon som har kunnat hjälpa oss med det. Men Hans-Erik lyckas riktigt jättebra. Det är jätteroligt. Ja, uppenbarligen lyckas han jättebra. Omdömet var ju väldigt fint. Perfekt balans och sälta. Det var ju rätt bra gommar som testade. Så det var ju ingen slumpartad bedömning direkt. Jag är rätt stolt över att vi fick teknikpoängen eftersom det är den första batchen vi gör av Lambettan och det är en av de första produkterna som testar den här lufttorkningstekniken i den nya lokalen vi har flyttat till. Det låter som ni hamnade rätt bra redan från början då med andra ord. Ja, nu finns det ju finjusteringar liksom så att grunden är ju bra. Jo, det känns ju verkligen så. Men det är ju spännande med en sån här produkt för den är ju lite utmanande också. Den kan ju spreta iväg åt vilket håll som helst egentligen. Lite för sält, lite för rökt, lite för hård. Men här har ni lyckats väldigt. Har ni jobbat mycket med konsistensen och sältan i den här? Hur kunde ni hitta så rätt på en gång? Det är väl egentligen lite av gastronomiska samtal. I fjol så satt jag bredvid en herre som kom långt uppifrån Norrland och vi pratade lufttorkning och knastertorr miljö och liksom hur vi har gjort förr i tiden. Och rimningen sa ju han då att fritt med salt i dygn per kilo. Och den här är då rimmad i fritt med salt, de väger ungefär 2,5 kilo, så 2,5 dygn. Sen kan man ju börja laborera med att tillsätta exakta saltmängden på per skinka och låta det ligga i vakuum att rimma så. Då får man ju en mer kontrollerad sälta. Men det grundtipset som jag fick av honom fungerade ju väldigt bra. Det här med samarbetet var ni inne på. Du var det också att det här med dröm förverkliga en annans dröm. Ta den till med din kunskap och ni hade en idé som ni hade lite svårt att förverkliga. Hur liksom, när man hittar den här kemin då som man går vidare, hur känns det? Hur ser dynamiken ut? Ja. Vi är så förvirrade. Ja, man har liksom svårt att fatta det här än att. Nej, men det var ju liksom det att vi har ju haft den här idén väldigt länge då. Men att, ja, vi har inte kunnat förverkliga den för att vi hade inte de kunskaperna. Vi hade, som vi själv tyckte, väldigt bra djur och vi ville liksom försöka få fram en produkt. För att vi tyckte att det borde ju rimligen gå att göra ett lufttorkat lammlår. Men hur och var, det hade vi liksom inte en aning om. Men sen när Hans-Erik då förslog liksom att, ja, om vi skulle försöka samarbeta då i någon form och ta fram en produkt. Ja, då liksom la jag fram den här idén att om man skulle försöka att få fram en Lambetta. Det hette den inte då, men vi kallar det för Lamparma i början. Och det är liksom, det nappade han på så att. Sen. Det är ju för mig som har varit med och skapat Matverk så det här är ju en dröm när ni så berättar. För det är för mig är det där mötet mellan människor som skapar en ny möjlighet.
Och ni liksom står här bara förverkliga drömmen. Den finns. Det känns ju jättebra att 1 + 1 = 3. Och det känns ju väldigt spännande. Har ni fler idéer på gång? Jag har ju bara spunnit vidare. Jag har inte förankrat det hos dem. Men eftersom första produkten blev Lamb 1, så måste ju det nästa bli Lamb to go. Alltså att det helt enkelt är någon mat som man tar med sig och käkar i form av snabbmat eller sådär. Men om vi ska spinna vidare på namnet, så måste det vara Lamb to go. Framändan av lammet kanske, eftersom bakändan är redan borta. Ja, ni har bokat upp bakdelen. Ja, precis. Men nu verkar du ha ett bra förhandlingsläge just nu då. Så prova ikväll nu och sälj in lite idéer. Så där. Grattis hemskt mycket och njut nu den här kvällen och middagen och priset. Och vi kommer att höras igen. Det känns jätteroligt. Grattis, grattis, grattis. Stort tack. Tack så mycket. Ja, tack så jättemycket.